Hej på er alla! Välkommen till den här instruktionsvideon där jag tänker visa er hur den portabla vikbara solcellspanelen som ni ser där va? Hur den fungerar och hur man sätter ihop det. Jag har ju skapat det här kittet så att det ska vara enkelt att få upp det, konfigurera det, ja, och använda det snabbt och enkelt. Så ja, är du intresserad? Då kör vi! Och nu är den här portabla solcellspanelen då riktad mot solen. Då kan vi göra ett test nu då och lägga den här platt på backen. Precis som våra solcellspaneler på taket, de fast installerade på husbilarna är då. Så kan vi se nu hur mycket det sjunker i vatten. Så nu går jag hit och lägger ner panelen. Så där, då ligger den nu då. Och här ser vi ju ganska markant att den sjönk till 36 watt. Innan hade vi 105 watt. Och vi sjönk ifrån drygt 7 ampere till 2,8 ampere. Så ni förstår ju verkningsgraden med en sån här portabel solcell då. Och ja. Rikta den här lite mot solen nu då. Så ser ni direkt att det kommer upp emot solen där. Ja. Och på det här sättet så kan man ju då rikta den här solcellspanelen så att vi får optimalt då watt ifrån solen. Så det går fort att ladda våra batterier. Ja, så mina vänner, det var allt jag hade att visa. Och fördel med den här portabla, vikbara solpanelen är ju då att vi slipper ju, om vi ska nu komplettera med mera solceller, så slipper vi hål på taket på vår husbil som med tiden kan ge fuktskador och så vidare. Vi har en högre verkningsgrad som jag visade er förut då. Vi kan fånga solen mycket bättre och en kostnadseffektivt är det också på grund av att vi kan ta med den här solcellen till nästa bil.